Jag tar av mig munskyddet för jag har någonting otroligt kul att berätta. Jag köpte ett löpband på Jula. Jag ska ut på Sverige-turné. Den 5 november så är det Sverige-premiär i Stockholm. Och sen drar turnén vidare till Göteborg, Malmö och Jönköping. Då beger jag mig ut på vägarna under rubriken "Det är så synd om mig". Det är så synd om mig. Det är ju alltid synd om oss. Men vad händer när vi egentligen inser att det vi har jagat är någon slags hägring istället för att jaga den sanna lyckan? Att tycka om oss själva. Ja, jag hoppas du följer med mig på resan. Du hittar mer info och dina biljetter i länken nedan. Vi ses. Nu skulle ju någon annan ha gjort det här. Varför ska jag göra detta? Det är liksom synd om mig. Är det verkligen synd om oss?